Sådär ja. So the world goes on and on with all we ever knew. Nu ska vi se, vi går vidare från staden och magiska universitetet. Ett steg för alla, okej. Okay. Då får de ett kort i staden att dela på. Ta det här ganska snabbt. Tumult på värdshus. På värdshuset du besöker utbryter ett bråk mellan en bonde och en person som är lätt på lyran. Bråket urartar snabbt till tumult. Inga avståndsvapen kan användas. Hmm. Om man vinner den här striden så kan man byta in kortet för att betala ett mindre vid träning eller vid köp av föremål. Okej. Och det här är som alla andra strider en grupphändelse som man tar en i taget. Jag tror inte vi tar det nu utan vi bara fortsätter vidare och vidare. Lägger det underst. Sådär. Och så slår man och fortsätter. Här har vi någon som går två steg. Blå går två steg. En, två, de andra går ett steg. Och här skulle ju blå kunna betala en fluxkristall och slå om den här och hoppas på att liksom få en sexa. Och i så fall få välja en färdighet som man levlar i. Vilket som helst eftersom det var så hög trist det här. Nu gjorde inte blå det utan lät bli betala en fluxkristall. Men det är sånt man kan välja att göra. Man kan ge saker till varandra, man kan ge fluxkristall, man kan ge föremål till varandra. Jag växlade här också så att grön spelare längst bort har färdigheten tala med vinden. Vi testar den faktiskt en gång. Eller vi tar kort här först och sen nästa morgon, eller ja, när som helst, vi ska se. En där. Wow, onda trollkaren ser dig. Den onda trollkaren ser dig i sin kristallkula. Du slås till marken och allt blir svart när du drabbas av hennes kraft. Kryssa i en skada på karaktärsbladet. Blanda äventyrskorten i solnedgången. Aj. Det var gul kan vi... Nej, vänta. Det var inte gul. Det var blå här. Nej. Blå är här borta. Som blir tvungen att kryssa första skadan från onda trollkaren. Ingen effekt, är bara en skada. Men det är tillräckligt läskigt. Så huva. Huva liven. Och vad händer här då för de här två spelarna? Vandrande butik. Du kan svära på att butiken inte var här när du gick förbi senast. Vänd de tre översta magiska föremålen i höger. Du får köpa dem för det listade priset. Ooh, nice. En, två, tre. Här har vi Själaklingan. Ädelstenen i hjältet liknar ett öga och glöder när en hjälte svingar svärdet. Plus 4 i närstrid om ditt färdighetsvärde är minst 4, annars plus 1. Och det här är tvåhandsvapen, Alvis tvåhandsvapen. Återställer en magipoäng för ägaren efter varje vunnen strid. Det vore ju nice. Kostar 5 att köpa. Ja, dyrt. Men kanske kan de här två tillsammans få ihop 5 fluxkristaller. De kan sälja saker också. Nej, det kan de inte. Jo, du kan också sälja magiska föremål till listat pris. Ja, okej. Ja, så den finns. Lyckosten, eller står det kanske lyckosten. Kostar också 5. Det här flödet går extra starkt genom det här föremålet. Plus 1 på alla dina slag som innehåller ett par, men inte triss. Coolt. Magiskt kärl kostar också 5. De är jättedyra de här. En del är inte lika dyra, men de här tre var dyra. Det magiska kärlet ger plats för 2 ytterligare magipoäng. Placera dem på kortet. Kärlet är tomt när det hittas och töms om du byter ägare. Ha, okej. Okay. Så kanske de köper någon av de här, vi kan säga att de lyckas faktiskt få upp pengar för att köpa en lyckosten som en av spelarna får ta med sig. De andra får de lägga undan. Så har vi onda trollkaren, ajajaj. Och onda trollkaren gör ju också att man ska blanda om den här högen. Det finns 2 onda trollkaren i den. En låg underst sist. Nu ligger den förmodligen inte underst längre. Jag vet, oj, den här har jag hamnat helt fel. Kan dyka upp igen nästa dag. You never know. Så, och så fortsätter det runt. Ska vi se hur den blandar in sen. Vi tar faktiskt och använder en tala med vinden nu. Innan solen går ner, så, eller innan nästa morgon börjar, så tar vi tala med vinden. Den här spelaren, här borta betalar 2 magipoäng. Nej, en magipoäng kostar bara. En magipoäng, tjoff.
och försöker tala med vinden för att se vad som händer i, säg, ljusa skogen här borta. Slår tre tärningar, har plus ett på den här färdigheten. 8, 9, det blev ingen effekt. Hade det blivit en högre effekt, 12-13, så att man får titta på översta kortet och veta att det kommer en björn här, i det här fallet. Och hade man slagit 14-16, så hade man fått välja att blanda om korten också. Så man liksom kan undvika den här björnen, eller kanske ännu hellre då, om onda trollkarlen ligger där och väntar. 17 och högre, så hade man fått titta på två kort och välja att blanda om. Men vänta här nu va. Här var ju faktiskt ett par. Då får hon tillbaka sin magipoäng. Nice. Kan försöka igen om man vill. Och igen om man vill det. Det finns ingen sån begränsning på besvärelser. Så. Och så fortsätter det ända fram till Svärdsmästarens akademi. Då ska vi se vad som händer där med kapitel 4. Hej då.